fortfarande stora problem med analyser av cancerprov även om väntetiderna har sjunkit sedan i somras. Vänsterpartiet anser att upphandlingen av företaget aldrig borde ha ägt rum. Jonas Lindberg är en sjukvårdspolitisk talesperson för partiet i Region Stockholm. Ser man i det material som vi fick som politiker så låg det här andelen 40% under alla andra aktörer som också vill ha med uppdrag. Det är ifrågasatt i vi och fick ganska lama svar utav tjänstemannaledet och det underlaget vi fick presenterat för oss också väldigt bristfälligt så vi trodde inte på det. Vi slämmade med att jag tycker inte att det ska upphandla sådana här viktiga processer i sjukvårdssektorn. De är för känsliga för att släppa ordentligt och andra platser. Sommarlovet.
och få nya kompisar. Om man gillar roliga böcker som är lite knasiga och annorlunda, så tycker jag man ska läsa den. Så Agnes Lindholm, hon är tillbaka igen imorgon med fler tips. Och sist om ett pris. Ja, så här brukar det ju kunna låta i de superpopulära spelen om den lilla rödmockan Super Mario. Och det här är en av spelets skapare, Shigeru Miyamoto från Japan, som kommer få ett speciellt hederspris i hemlandet. Priset delas ut till personer som varit viktiga för Japan och lämnat stort avtryck i spelandets historia. För det är första gången någonsin spelet, eller priset delas ut till någon som håller på med spel. Och det får avsluta juniornyheterna. Sveriges Radio presenterar Kvällspasset i P4 med Christer Lundberg. Mina damer och herrar, var ni än är och vilka ni än är, mycket varmt välkomna till Kvällspasset i P4. Det är jag som är Christer och ikväll, mina vänner, bjuder vi på en fortsättning av undersökningen om vad som egentligen pågår runt om i vårt avlånga land. Vad kändisar och politiker har för sig kan man ju läsa i varenda tidning. Men vad som händer i vanligt folks liv, ja, det är det vi koncentrerar oss på här. Resan genom svenska folkets vardag har hittills bjudit på nedslag hos allt från höstlovslediga barn i Arboga till knivmakaren Nisse i Borlänge och korna i Rimbo som släcktes ut för sista gången innan vintern. Vanligtvis brukar vi ha ett tema i programmet som gör att vi riktar oss direkt till människor som har erfarenhet av en viss sak. Men ikväll är växeln alltså öppen för precis vem som helst. Det spelar ingen roll var du bor, hur gammal du är eller vad du har för bakgrund. Allt du behöver göra är att lyfta luren. Ring in på 020 22 10 20 och besvara den enkla men samtidigt mycket intressanta frågan. Vad gör du just nu? Som inspiration har vi ett litet hopklipp med några av rapporterna som har kommit in hittills. Det är Nanna Jamshidi som har satt ihop det. Vad gör du just nu? Jag grillar. Hur många gånger i veckan grillar du i snitt? Fyra skulle jag tro. Under hela året. Jag har precis avslutat och kikat mina barn som hela eftermiddagen och kvällen har jobbat med att tjäna lite extra pengar. De har krattat löv och plockat disk och dammsugit och tagit hand om tvätten. Ja, jag håller på att bli tokig här. Jag har en bordsklocka, digital. Och jag skulle ändra från sommartid till normaltid. Och till min hjälp så har jag då två små knappar på baksidan av klockan. Aha, jag förstår. Och du får inte riktigt till det. Jag har varit hos min mormors mormor som har fyllt 100 år och sen ska jag åka till min mormor igen. Din mormors mormor som har fyllt 100 år? Wow! Nu har jag tagit min paus, annars så sitter jag ute i min lilla verkstad och tillverkar knivar. Det är en hobby, jag har hållit på med den i snart 30 år. Då misstänker jag att du har blivit ganska bra på det hela. Du vet att det är fullt och skreta, men ja, jag är bra. Det var knivmakaren Nisse från Borlänge vi hörde sist i klippet här. Och det finns en bild som visar exakt hur bra han är på sitt hantverk på vår Facebook-sida. De där knivarna ser faktiskt helt otroliga ut. Övriga medverkande var grillmästaren Georg i Bjuv som grillar oavsett årstid och väderlek. Maja i Arboga som satte sina höstlovslediga barn i hushållsarbete. Med mycket gott resultat verkar det som. Lasse i Jönköping, han hade det värre med sitt digitala bordsur som vägrar ställa om sig till normaltid. Har du fått ordning på klockan än, Lasse, undrar jag. Hör gärna av dig och berätta. Sist men inte minst i klippet, 9-årig Agnes som nyss firat sin mormors mormors 100-årsdag. Så här har det låtit hittills. Hur det ska bli ikväll och var vi hamnar, ja, det beror ju såklart helt och hållet på vilka av er som får lust att ringa in. Men jag hoppas ju att det är några som nappar. För utan era berättelser borde det inte mycket till program. Var befinner du dig och vad gör du just nu? Det är de enda frågorna du behöver förbereda. Sen är det bara att lyfta luren och ringa in på 020 22 10 20. Allra roligast är det förstås om du gör något oväntat. Något som du inte brukar göra så här en tisdag mellan 6:30 och 7:30. Men det behöver absolut inte vara något märkvärdigt. 020 22 10 20. Vad gör du just nu?
Ja, då var en kökrock som har inträffat E4 E20 Södertäljevägen mot Stockholm, men det ska vara innan Hallunda. Och är två bilar i vänster körfältet där räddningstjänsten på väg fram. Långa köer där på grund av tidigare olycka som var vid Kungens kurva. Tack själv, ha en fin kväll. Du med, hejdå.
då. Hej då, Christer. Simon alltså från ny lägenhet i Slite på Gotland. Vill du också vara med i den här Vad gör du just nu-undersökningen och bjuda på en liten ögonblicksbild från din vardag? Det vore jättekul. Numret är 020 22 10 20. Vad gör du just nu? 020 22 10 20. Från Slite på Gotland. Ja, var hamnar vi härnäst? Häng med, får ni höra. För den till Norra länken när det kommer från Essingeleden, men nu får jag precis höra att man rullar från platsen. Det ställer till och med lite köer. Sen har varit olycka E4 Uppsalavägen norrgående mot Arlanda. Där var man precis klar, man har stått länge i frösunda backen. Det gör ju då att det rullar väldigt trögt när du ska in i Norra länken från Essingeleden. Det är också en olycka som inträffar, en kökrock i E4 E20 Södertäljevägen mot Stockholm innan Hallunda. Där har vi både räddningstjänst och ambulans på väg fram till platsen. Det är två bilar som har krockat till vänster körfält in mot Stockholm. Vänder vi på oss kan man tänka på också, efter Salem så har du köer hela vägen upp till motorvägsbron i Södertälje, och det beror på tidigare olycka som har varit. Tillfälligheter i kvällspassets resa genom svenska folkets vardag. God kväll, Kalle. Ja, men tjena, tjena. Var i landet hittar vi dig? Jag är i Malmö, eller rättare sagt i Oxie som ligger, ja, ligger utanför Malmö, men tillhör Malmö. Oxie utanför Malmö som ändå tillhör Malmö. Ja, då kommer vi till själva huvudfrågan. Vad gör du just nu? Yes. Just nu så, jag steker hamburgare, men jag försöker också få tag på mina bandmedlemmar i mitt band som heter Välta stället. Så jag fick ett samtal från ett annat band som är nere i den gemensamma, vi har en sån här källare, en stor källare med massa olika replokaler. Ja. Och då är det ett band som har, de ska vara ute och gigga eller någonting, och så har de lyckats välta in en stark högtalare i vår replokalsdörr. Så vår dörr är sabbad. Nej. Och det roliga är då att de har
vi vältade det lite säkert lokalt. Det var ju det som hade lite lustigt. Men jag får inte tag på mina bandmedlemmar och jag kan inte heller sticka iväg för jag är ensam hemma med min son. Frun ute på galaj. Okej, så är det så att du vill efterlysa dem i radio så är det bara att köra? Ja, jag vet inte. Jag tror de jobbar allihopa. Ja, men det, du vet hur det är med P4. Det går ut på arbetsplatser, det är bilar, det är överallt. Så att det är bara att prata till dem nu här och säga vad de ska göra. Ja, för djävulen tåg. Vi behöver lösa detta. Vi får gå ner till replokalen för att någon har vält stället i välta stället replokal. Så kan man säga. Hoppas att någon hör det, Kalle, att det löser sig. Tack för att du ringde. Ja. Tack så hemskt mycket väl. Hej då, Kalle. Ha det fint. Hej. Med. Roligt nog verkar det som att det ska finnas någon mer på tråden denna någon heter. God kväll. Nej, det gör hon inte. Hon heter Tina. God kväll, Tina. God kväll, Christer. Hej, nyss var vi i Malmö. Nu har vi flyttat oss en bit i Sverige. Var är vi någonstans? Nu ligger jag är båt och vi har ankrat utanför Sandhamn i Östersjön. En båt ankrat Sandhamn i Östersjön. Okej, okay. Vad gör du där? Vad gör du på båten? Vad är det för båt? Det är Sjöfartsverkets båt. Jag är kock ombord här. Så jag lagar mat till 7 i besättningen och så nu idag så har det kommit 3 dykare som hjälper oss med att förankra bojar på botten här för det är stenigt. Jaha, vad blir det till middag då? Idag till middag blir det blomkålssoppa och bakat bröd och smör. Hur är det att arbeta på en båt? Det är jätteroligt. Man får se väldigt mycket och det är så vackert runt omkring här så det är inte sant. Men det låter väldigt positivt. Kvällens solnedgång var helt underbar med massa vackra färger. Det låter ju otroligt idylliskt, men jag tänker att ibland är det ju inte sånt väder och då måste du ändå hålla på att laga mat. Hur är det när sjön går hög och det blåser kalla vindar? Ja, då rullar köttbullarna sig själva, kan man säga. Nej, men då är det väldigt jobbigt faktiskt. Det är det. Jag tänker att när det gungar mycket och sådär, är det inte farligt med spis och sånt, eller har du anordningar så att det sitter fast även om det gungar? Ja, jag har ett skydd runt som jag sätter upp så att det inte ger av det.